7B. Den är låst. Ursäkta, Gobin! Går det bra? Ja, jag letar efter Marcus. Är det här 7B? Eller, ja. Vem är Marcus? Nej, alltså det är så här, jag ska köpa en iPad av honom, så det är därför jag står. Men vadå, jag bor Marcus? Inte här. Vem då, Marcus? Marcus Olsson bor här och han ska sälja sin iPad till mig. Ja, iPad, Gobin! Ja, okay. Här, kompis, jag lovar dig. iPad! iPad! Bra iPad! In! Kom in bara! Gå upp här! Här! Det är bra! Går det bra? Allt som du ska? Ja, jo, absolut! Jag har ingen nyckel, jag har inget problem här. Okej. Okay. Ingen fara. Nilsson, är det ni? Jo, då vet jag. Sambo. Ja. Svenska tjejer. Men var det inte Olsson? Jag är ganska säker på det. Ja, men du vet, sambo. Svensk tjej, mycket fin. Ja, okej. Ja, se där. Kolla, du är uppe. Ingen fara. In bara. Men du bor här. Hey! Ja, jag bor här. Det är absolut. Absolut, kom. iPad. Vill du ha något att dricka? Pepsi Maxi? Nej. Coca-Cola? Nej, jag vill se iPaden. Fanta Maxi? Jag har lite bråttom. Ja, absolut. Ingen fara. Kom. Nej. iPaden vill jag se. Ja, absolut. iPad, top quality. 2020, jättebra. Det står Samsung här. Nej, det är iPad. Det här är inte. Det är Steve Jobs, han har gjort den här. Det står Samsung här. Nej, det är iPad. Steve Jobs design. Funkar här, jag vet inte. Jo, prova här, allt funkar. Ja. Det här var inte den som var på bilden. Du hade... Habibi, wallahi, nu funkar, top notch. Best quality! Okej. Det här är ingen iPad. Hur funkar det? Det här är det står Samsung där. Habibi, wallah! Om du inte gillar det, jag har alla grejer! Snälla, jag vill bara ha iPad och så vill jag gå, okej? Okay? Kolla, vi har Yeezys här! Jättebra! Ser du? Yeezys! Utmärkt kvalitet! Men, vart är den andra skolan? Ser du här? Alla grejer, top notch quality. Aha. Ser du? Jimmy Oliver, du vet, stäga. Fiskpinnar, köttbullar, jättegott, jag lovar. Det här. Ja. Yeezys, nya Yeezys. Ser du? Nya Yeezys, så känn. Ja, jättebra kvalitet, top notch. Vart är den andra skolan? Nej, ser du här? Jättebra, känn. Stiff quality. Innebandy, bra hockey! Jättebra! Som hockey, du vet. Och sen, sist men inte minst. Ingen fara, mer grejer. Top notch! Här, du ska få här. Jättebra! Här, just. Nya byxor, helt allmänna, nya använda. Ingen fara. Byxor har jag. Jättebra! Nej, det är lovande, det är svärd. Ja, okej. Vad ska du ha för dem? Ja, men. Lyssna! Gubben. Nu tar du min hand. Det är ingen fara. Lyssna. Du har inte oroat dig av pris. Ingen pris. Inte mellan dig och mig, gubben. Ingen fara. Men oss, special price. Kom. Det är ingen fara. Här, gubben. Ingen fara. Jag var det. Sätt dig ner. Jättebra. Fin gubben. Det är jättebra. Stanna här. Jag ska göra lite comfy light, lite fin här. Hjälp mig. Jättebra. Stanna kvar.